Och den rullar där. Och sen så bara synkar vi. Det här med sömn, hur viktigt är det egentligen? Det är otroligt viktigt för vårt välbefinnande, för vår hälsa, vår prestation. Det finns forskning på att vi gör fler misstag när vi sover för dåligt. Vi får sämre immunförsvar. Vi presterar sämre på jobbet. Vi har svårare att hantera känslor och så. Så det är väldigt viktigt. Mm. Den här veckan har vi med oss en bok som heter Sömn, dröm, glöm. Hör på säga. Det heter inte allt. Sömn, dröm, mardröm. Har du sovit för lite? Ja, precis. Ni har ju något som ni kallar för sömnhygien. Sömnhygien är ju en av de principerna som ofta ingår i KBT för sömnproblematik. Mm. Och det handlar om att minimera de faktorer som riskerar leda till sämre sömn. Alltså släcka ner i sovrummet, ha det tyst, ha det lugnt, varva ner inför sänggåendet och sådana saker. Sen är de två viktigaste principerna för att börja sova bättre är det som vi kallar för sömnrestriktion och stimuluskontroll. Mm. Och stimuluskontroll handlar om att vi försöker förknippa sängen med sömn. Just det. Alltså kan vi inte somna så stiger vi upp, gör någonting annat tills vi blir sömniga igen. Så pass sömniga att vi kan somna när vi lägger oss. Jag jobbar inte eller håller på med mobilen eller ligger och pratar telefon. Nej, andra saker som är förknippade med vakenhet. Så där sover jag och här sover jag inte. Ja. Och för de som det fungerar bra för blir ju sömniga av att lägga sig i sängen. Alltså jag blir väldigt sömnig av att lägga huvudet på kudden, så blir jag sömnig. För att få till det där så kan man också använda sig av då sömnrestriktion. Och det kan låta konstigt att man ska sova mindre. Men det handlar om att begränsa tiden i sängen under en begränsad period. Mm. Så att förhoppningsvis så kan vi då öka vårt sömntryck och vårt sömnbehov. Så att vi lättare somnar när vi väl lägger oss. Mm. Ni beskriver ganska mycket om rutiner kring sömn och biologiska klockan. Ja. Vi har ju en biologisk klocka, alltså en klocka inbyggd i oss som egentligen underlättas om vi följer den. Mm. Att vi är så vakna som det går dagtid och sover nattetid. Mm. Och för att underlätta för den biologiska klockan så ska vi gärna gå och lägga oss ungefär samma tid varje dag, stiga upp samma tid varje dag. Och öka förutsättningarna för vakenhet, alltså aktivitet och ljus och så dagtid. Just det. Och tvärtom, kvällstid, nattetid. Alltså, sammantaget kan man säga, mer tydlighet, sova i sängen, ja. Vaken på dagen, aktiv på dagen. Ja, precis. Nej, men absolut. Eller hur? Men gå in och hör på podden så pratar vi mycket mer om alla de här delarna. Mm.